Programmet presenteras av Prioritet Finans, Obro och GT Expressen. Ibland händer det mycket i fotboll. Och en del kan man förbereda, en del kan man inte förbereda. Och Martin kände på uppvärmningen att det inte var 100. Vi visste att det var några som var lite osäkra att spela 90, så då var beslutet att ta bort honom. Och det var väl tur det, med tanke på vad som hände då med Mustafa och Tibor, som var tvungna att byta. Så att, det är väl lite sådana saker som ibland händer i fotboll. Och idag hade vi inte kraften, tycker jag, att kunna ersätta och kunna fullfölja det som såg lovande ut inledningsvis med ett vackert 1-0-mål. Och sen tycker jag stundtals att fram i någonstans 30 minuter att vi försvarar bra och på väg och sårar dem. Vi har ett jätteläge med Carlos som kommer in och får skottet tyvärr då utanför första stolpen istället för kanske trainen i bortre. Blåvitt är bra tunga och börjar äta sig in mer och mer. Det som händer nu på några minuter där med 1-1, 2-1 är naturligtvis inte något önskescenario. Med bra kombinationer och där vi försvarsmässigt kanske borde någon gång stöta med båda mittbackarna upp och bjuder på ett jättehål där. Sen blir andra halvlek en lång uppförsbacke som vi försöker och känns inte som att vi har de här riktiga kvaliteterna, springer en del offside och 3-1 målet tycker jag att när man ser så tycker man som alla mål att man ska ta bort det naturligtvis, lite passivt ser det ut från oss där. Och sen är det en defilering kanske mot slutet att spela hem det här. Och även om vi har några lägen och man alltid kan hoppas på 3-2 så är avsluten för tunna. Statistiken säger också att vi har 8 avslut, 2 på mål. Blåvitt har 11 avslut, 9 på mål. Och det var lite kvalitetsskillnad i det. Jämfört med Sparta Prag så är det ju så att vi saknar de här 4 fram där. Och den bredden har vi inte nu att vi kan ersätta alla 4 på framförallt kanske inte mot lag som ligger högt upp i tabellen, utan då får vi det tungt och det gör väl att den här matchen försvinner iväg. Men solen går upp imorgon och ny match på torsdag. Grattis till Micke och Blåvitt. Tack Peter. Micke, varsågod. Ja, det var ju självklart väldigt skönt att vinna. Alltid skönt att vinna fotbollsmatcher. Extra skönt i derbyn självklart. Också en viktig match för att kunna haka på där uppe, vilket det visste vi om självklart. Vi hamnar i obalans. Häcken är bra i sitt offensiva spel och jag tycker att vi oavsett om det är en offside, tveksamt offside eller inte, så tycker jag att vi försvarar oss dåligt vid 1-0 målet. Och vi hamnar på sniskan. Jag tycker att vi hamnar snett i vårt försvarsspel. Försvar inte tillräckligt noggrant och blir också inte tillräckligt nära varandra. Offensiva spelet och dålig kvalitet. Men ät oss in lite grann i matchen, även fast de har möjligheten där och vid något tillfälle till och med gör tvåan. Sen så precis på samma sätt som HF gjorde 2 mål på kort tid i förra veckan, så gjorde vi 2 snabba mål och det är klart det vänder ju på känslan och tycker att vi går ut andra halvlek och ganska bra kontroll på det. Klart, efter 3:an så känns det som en, även fast de har någon möjlighet och så känns det som att vi är vanligtvis stabila. Sen så är det klart att Häcken är ett skickligt lag. Sen så är det så att när spelare börjar ramla av, dels bara uppvärmningen och sen också Makondele som var avstängd, som jag tycker är en av Allsvenskans bästa offensiva spelare, så klart att och mer spelare eftersom så blev de ju tunnare och vi tycker att vi vinner ganska rättvist där ikväll. Så att det är grymt skönt att vinna derby och viktiga 3 poäng för IFK Göteborg.